Hej och välkommen till min läsare. Idag ska vi läsa Rolf har en pistol. Rolf är ute och står. Det är fint väder. Han går ner till sjön. Där är det så stilla. Där sitter en man. Han läser tidningen. Hej, fint väder, säger Rolf. Hej, ja, det är det, säger mannen. Rolf sätter sig. Han sitter i tidningen. Han vill veta om det hänt något. Men så blir Rolf rädd. Det händer något farligt. Rolf måste göra något. Fort. Vad ska Rolf göra? Han tar sin väska. Han letar i den. Vad letar han efter? Det är en pistol. Mannen blir rätt. Slut inte, ropar han. Rolf svarar inte. Han sitter på mannen. Men det kommer bara vatten ur pistolen. Vad busar. Vad gör du? Ropar mannen. Han är våt. Och han är arg. Vad håller du på med? Är du otig, säger mannen. Han är mycket arg. Han är rädd. Rolf petar. Det brr an din pipa. Satt eld på din käk, säger Rolf. Tack du har rättat mig, säger mannen. Du ska nog sluta röta innan du brinner upp, säger Rolf. Nu är min läsarna stända Rolf för idag.